Kära bedjare i Norden 714. Nordens karta liknar ett lejon på språng ner över Europa. Det är många profeter som under de senaste 70 åren talat om en mäktig väckelse i Nordens länder som kommer att sprida sig ner över Europa tillbaka till Jerusalem. Framfötterna på lejonet finns i Sverige. Det var här som bönerörelsen Norden 714 startade 2018 som Sverige 714. Här hölls också vår första nordiska bönekonferens i mars 2020 i Solnahallen utanför Stockholm. De starka bakbenen som ger styrkan i språnget på lejonet finns i Finland. Den finska sisun är ju välkänd över hela världen. Finnarna är ett ödmjukt och tystlåtet folk. Det står i psalm 18:36. Ditt saktmod eller din ödmjukhet gör mig stor. Under vår nordiska bönekonferens i Helsingfors i november 2020 så talade Herren till oss om att lejonet i Norden håller nu på att resa sig och det kommer snart att börja ryta. Munnen på lejonet finns i Norge och det är därför som vi ser med stor förväntan fram emot vår nordiska bönekonferens i Norden 714 i Oslo den 12-14 november på Möllergata 28 i centrala Oslo. Temat för vår bönekonferens i Oslo är hämtat ifrån Amos kapitel 3 och vers 8 där det står: när lejonet ryter, vem skulle då inte frukta? När Herren talar, vem skulle då inte profetera? Likaså står det i Joels bok: Herren ryter från Sion. Från Jerusalem låter han sin röst höras så att himlen och jorden bävar. Men Herren är en tillflykt för sitt folk, ett skydd för Israels barn. Joel kapitel 3, vers 16. Nordens länder har invaderats utav fiender därför att vi har övergivit allsmäktig Gud. Och Herren står nu redo att upphäva ett rytande och ett härskri mot sina fiender i Nordens länder som svar på bön. Jag ska läsa ifrån Jesaja kapitel 42 där det talas om detta. Det står: ge Herren ära, förkunna hans lov i havsländerna. Herren drar ut som en hjälte. Han äggar upp sig med en stridsmans iver. Han ropar högt. Han ger upp ett härskri och visar sin makt mot sina fiender. Under lång tid har jag tegat, jag höll mig stilla, jag la band på mig. Men nu ska jag skrika som en barnaföderska. Jag ska flämta och flåsa på samma gång. Jag ska ödelägga berg och höjder och låta allt gräs på dem torka bort. Det är det här vi upplever är på gång nu som svar på bön. På synd följer dom. Vi har syndat mot Herren och nu kommer domen. Domen har i själva verket redan börjat. Folk går ju inte längre säkra på gatorna, speciellt i Sverige. Men det kommer ändå att bli mycket värre. Gud har en speciellt nitälska för länderna i Norden som har korsets symbol i sina flaggor och som en gång varit gudfruktiga missionerande länder. Han vill få tillbaka dessa länder och han kommer att gå till rätta med oss för att få det. Guds domar kommer att skaka våra länder och det kommer att bli svåra tider. Men mitt i skakningarna och domarna kommer många att börja söka sin tillflykt till Herren. Som svar på våra böner så kommer väckelse att komma parallellt med att domarna drabbar. I Jesaja 26 så uttrycks det väldigt klart. Det står: ja, på dina domars väg, Herre, väntar vi dig. Till ditt namn och ditt pris står vår själs längtan. Min själ längtar efter dig om natten. Ja, anden i mig söker dig. Ty när dina domar drabbar jorden lär sig världens invånare rättfärdighet. När den ogudaktige får nåd lär han sig inte rättfärdighet. I det land där rätt skulle råda handlar han orätt. Han ser inte Herrens höghet. Herre, din hand är upplyft, men det ser det inte.
Men det ska få se din iver för folket och blygas. Ja, den eld som är avsedd för dina fiender skall förtära dem. Jesaja 26, vers 8-11. Och i psalm 48 så står det: så som ditt namn och Gud når också ditt lov in till jordens ändar. Din högra hand är full av rättfärdighet. Sions berg gläder sig, Juda döttrar jublar för dina domars skull. Vänner, vi befinner oss nu i ett begynnande väckelseskede som håller på att födas fram genom våra böner. Nu ska vi vara uppmuntrade och inte ge upp. Nu ska vi fortsätta med förnyad styrka att be tills det bryter igenom. Väckelsens eld skall drabba de nordiska länderna och sprida sig ner över Europa tillbaka till Jerusalem, precis som Gud har lovat. Och när vi samarbetar med honom så kommer vi att få uppleva bönesvar. Och vi ber att bönens ande ska gripa tag i oss med förnyad styrka under den nordiska konferensen i Oslo. Det finns en speciell kallelse på Norge. Hans Nielsen Hauge i Norge var ju en förelöpare till de stora folkväckelserna i Norden på 1800-talet. Pingströrelsen i Norden fick sin början i Oslo, som då hette Christiania. Frank Mangs hade sin mest framgångsrika kampanj i Norge. Och Maranataväckelsen på 60-talet fick också ett starkt fäste i Norge. Ari Ledvardsen har varit den mest framgångsrika världsevangelisten i Norden efter andra världskriget. Nu ber vi att Herren ska besöka Norge igen. Och inte bara Norge, utan hela Norden. Vi står nämligen tillsammans i en gemensam kallelse att lejonet ska börja ryta för att väcka Guds folk. Det är det som kommer att behövas för att Guds folk ska vakna. Vi ber om profetiska evangelister som kommer att gå till rätta med synd och avfall och predika radikal omvändelse. En eld kommer att gå ut ifrån dessa profetiska evangelister som kommer att uppträda i Elia, ande och kraft. Ja, det är det här vi ber om nu. Och jag vill uppmana er alla att ni ska be för konferensen i Oslo. Om du känner dig manad att även gå in i fasta, så var lydig och gör det. Vi står tillsammans i bön nu i detta födsloarbete för att väckelsen ska bryta fram. Vi kommer även att ha konferenser innan konferensen i Oslo, både i Finland och Sverige och Danmark och även på Åland. Och dessa konferenser kommer också att vara väldigt viktiga, så jag ber att ni lyfter upp dem här i bön. Och nu måndagen den 1 november, så är det ju första måndagen i november månad, och då är det bön på Zoom nu för alla bedjare i Norden 7-14. Du kan gå till vår hemsida och se inbjudan där, och vi kommer också att skriva ut den nedanför den här videon som vi skickar ut. Så vänner, vi står i början nu till en ny fas i den här bönerörelsen. Och jag känner mig så uppmuntrad i min ande och förväntansfull för vad som ska ske. Ja, det kommer att bli allvarliga tider framöver. Guds ord är väldigt tydlig och klar med det. Skakningarna har börjat och de kommer bara att öka. Men vänner, i det här så kommer vi också att få se den efterlängtade väckelsen bryta fram. Det är ett samarbete som vi är inne i tillsammans med Gud i den här bönerörelsen. Och vi ska avsluta nu med att bedja tillsammans för de här konferenserna. Och jag vill också be för var och en av er bedjare i Norden 7-14. Fader, vi tackar och prisar dig för det du redan har gjort som svar på bön. Tack för det väckelseskede som nu är på gång, Herre. Och att vi kommer att få se en uppfyllelse utav det du har lovat, Herre. Det du har visat dina profeter under gångna tider i årtionden.
om detta mäktiga väckelsearbete som, och väckelseverk som kommer att börja i Norden och sprida sig över Europa. Herre, jag vill be om din välsignelse och din nåd över varje bedjare i Norden 7-14. Uppmuntra dem, förnya dem. Herre, vi ber för de här konferenserna som är planerade nu. Att du ska använda dem till, på ett mäktigt sätt för att resa upp ännu fler starkare bedjare i Elia ande och kraft. Som bad, precis som Elia bad, till dess att himlen gav regn och jorden gav sin gröda. Herre, vi tackar dig för att du har rest upp den här bönerörelsen. Herre, jag ber dig speciellt nu för den här konferensen i Oslo den 12-14 november. Herre, jag ber att du ska besöka oss med din väldiga kraft, Herre. Att du ska komma ibland oss och att du ska röra vid oss. Herre, jag ber dig för dem som kommer till konferensen på Möllergata 28. Att du kallar samman var en av dem. Herre, de som kommer att vara med på livestream. Att vi tillsammans kommer att lyfta ett rop inför ditt ansikte och låta himmelen rämna över oss. Tack för det du har lovat att du ska göra. Och tack för att vi får vara med att bedja fram detta nu. Jag ber om din välsignelse över var och en utav bedjarna i Norden 7-14. I Jesu välsignade namn. Gud välsigne dig. Vi är så tacksamma till var och en utav er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på SoundCloud och iTunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.